Tjena, tjena. Kalle på Mediabyrån här. Då var det dags ännu en gång för min årliga topp 5-lista på det bästa spel jag spelat under 2022. Det må vara lite kaos i världen just nu, men det stoppar inte mig från min traditionella spelrevyplikt. Denna gång är det lite annorlunda, eftersom vanligtvis brukar inte alla spel jag har i mina listor vara från samma år. Men i år så är alla spel från 2022. Jag ska inte hålla er upptagna. Nu kör vi. Nummer 5. När man inte trodde att Fire Emblem Three Houses skulle få mer representation så annonserades Fire Emblem Three Hopes, det andra Dynasty Warriors-aktiga spelet i Fire Emblem-serien. Jag är ju ett stort fan av Three Houses och självklart var jag helt okej med detta. I Three Hopes följer du inte huvudkaraktären från Three Houses, Byleth, utan en helt ny karaktär, Chess, i en helt annan story som är rätt vanligt för Warriors-spel. Du träffar såklart ledarna för de tre husen, Dimitri, Edelgard och Claude, och väljer din klass, och inte som lärare den här gången. Ditt mål blir därefter att bli starkare för att besegra Byleth. Ja, huvudkaraktären från Three Houses. Spelet tar in en syn på Three Houses klasssystem och gameplay från Dynasty Warriors-format på det bästa sättet möjligt för en spin-off av denna sort, i en helt annorlunda story än den från Three Houses. Spelet är väldigt underhållande och visar även upp karaktärer man inte såg i Three Houses. Musiken är rätt bra remixad och den nya designen på alla studenterna är en förbättring för de flesta. Kan inte hitta mycket att klaga på. Definitivt värt att spela om man gillar Dynasty Warriors och Fire Emblem. Nummer 4. Efter runt 5 år sedan det första annonserades har uppföljaren till Bayonetta 2 äntligen kommit ut, Bayonetta 3. Och låt mig säga så här, om du letar efter ett spel med supertufft gameplay och väldigt mycket action, mer än föregångarna skulle jag säga, är Bayonetta 3 det perfekta spelet för just dig. Fast nog om det nu, jag måste ju säga varför det är just på min lista. Bayonetta 3 fokuserar på Umbra-häxan Bayonetta, som varit huvudkaraktär i de tidigare spelen. Men även på den nya karaktären Viola, som kom från ett annat parallellt universum, eller ett av många olika multiverse som det kallas. I de tidigare spelen var huvudfienderna änglar och demoner, men i Bayonetta 3 strider du mot människoskapade monster kallad homunculi, i olika variationer av Bayonettas universum. Detta leder också till att Bayonetta, som har skapat kontrakt med kraftfulla demoner under sin livstid, genom att låta dem äta de döda änglar i utbyte för att kunna använda deras styrka i strid, inte kan använda dem mot dessa människoskapade varelser normalt. Så Bayonetta istället förslavar demonerna och tar direkt kontroll över dem, så det är lite mer som spelet Astral Chain, en traditionell Bayonetta-action. Ett rätt coolt koncept måste jag säga, att kunna direkt kontrollera demonerna man har använt delvis under Bayonetta 1 och 2, mer mera. Violas gameplay är lite mer komplicerat, det är mer Devil May Cry-aktigt än något annat, men rätt okej på sitt egna sätt. Båda karaktärerna har sina egna nivåer, oftast fyllda med långa actionsekvenser. Musiken är bra, spelet har även tonvis med referenser till filmer och annat. De flesta känner man igen och gick definitivt i en oväntad riktning. Men ett väldigt bra spel, mycket värt en plats på denna topplista. Nummer 3. Stopp! Jag vet vad ni tänker. Men Kalle, Pokémon Scarlet och Violet är ju det mest buggiga och ofärdiga Pokémon-spel Nintendo och Game Freak har släppt någonsin! Då säger jag så här. Ja, utan tvekan. Men låt mig förklara varför dessa spel är med på den här listan. Pokémon Scarlet och Violet är de två senaste uppläggen i huvudspelserien, den nionde generationen, som utspelas i den spansk-inspirerade regionen Paldea, och är även den första generationen med en riktig öppen värld, där du som nybliven student på en av de två olika akademier beroende på din invasion, Naranja för Scarlet och Uva för Violet, får delta i årets Treasure Hunt, vilket involverar tre olika typer av stories, där du samlar badges av olika sorter medan du fångar alla möjliga sorters Pokémon. I tidigare spel var spelen mer linjära och du hade bara ett mål. Samla 8 gym badges, klara Pokémon-ligan och bli klar med huvudstoryn. Fast i Scarlet och Violet måste du inte bara klara av Pokémon-ligan för att bli klar med huvudstoryn. Du måste även klara de andra två storyfokuserade delarna. Dessa involverar att ta dig runt med hjälp av din personliga ATV och legendariska Pokémon, Coridon för Scarlet eller Miraidon i Violet, för att besegra 5 Titan-Pokémon och samla Urba Mystica, vilket ger mer kraft åt din legendar att ta sig runt regionen på fler olika sätt. Den tredje storyn involverar att besegra 5 bossar från Paldeas Team Star, rebelliska studenter är deras baser, och samla deras Star Badges. Genom att göra allt detta låser man upp slutet av huvudstoryn, som visade sig vara den bästa storyn sedan generation 5,
Spelet må vara otroligt ofärdigt. Det finns en enorm mängd buggar som jag hoppas fixas innan årets slut. Men spelet är fortfarande kul, har rätt bra musik. Vissa av den är gjorda av Toby Fox, skaparen av Undertale. Har en väldigt bra story, speciellt för Pokémon-spel. Och har mycket mer variation än tidigare main series Pokémon-spel som Sword och Shield till exempel. Därför är dessa spel med på min lista. Nummer 2. Elden Ring. Det senaste tillägget till Souls-serien var en riktig upplevelse. Var även mitt första Souls-spel. Spel som en karaktär som söker att bli nästa Elden Lord. I en enorm öppen värld där du utrustar dig själv med utrustning och vapen från fiender du möter. Bossfighterna är utmanande, speciellt om du aldrig spelat ett Souls-spel innan. När jag säger Souls-spel menar jag Dark Souls, fast jag är rätt säker på att Demon's Souls kommer in. Spelet är grafiskt sett ett av de mest visuellt fantastiska på många år. Synd att jag inte kunde uppleva det på grund av min rätt gamla PC. Men det såg ändå riktigt bra ut. Antalet sätt att bygga din karaktär på är oändlig. Och musiken ger också en otroligt bra inlevelse. Speciellt för bossfighterna. Wow alltså. Planerade egentligen att lägga Elden Ring på första plats. Men ett annat spel tog sig förbi det. Och tro det eller ej, det är... Nummer 1. Ja, Monolith Soft har lyckats. Jag gav åter liv till Xenoblade-serien och denna gång till ett spel som gav mig en åsikt jag aldrig riktigt gett en JRPG innan. Storyn är 11 av 10. Toppklass! Elden Ring blev tvåa för att det för det mesta det saknade story-element överhuvudtaget. Och de flesta av det slut man kan få i det spelet var inte särskilt intressanta. Jag brukar aldrig riktigt kunna leva in mig i story-delen av de flesta spel. Men Xenoblade Chronicles 3 drog in mig på sätt som jag inte riktigt trodde var möjligt, både emotionellt och visuellt. Känslorna och cinematografin var på en helt annan nivå än i tidigare spelen och slutet var väldigt sammanfattande och känslosamt. Och är enligt mig ett av de bästa sluten på ett spel någonsin. Xenoblade Chronicles 3 kombinerar element från tidigare Xenoblade-spel på ett helt nytt sätt som fungerar till nästa dels perfekt och förklarar genom storys gång hur spelets världar hör ihop. Jag tänker fortfarande på det än idag. Även fast jag spelade klart spelet för ett rätt bra tag sedan. Spelet som är för Nintendo Switch ser otroligt bra ut. Kommer ni ihåg när jag sa att Shin Megami Tensei 5 såg fantastiskt ut? Ja, då ska ni ta er en titt på det här. Röstskådespelet är jättebra. Speciellt när det gäller Xenoblade-serien. Musiken är också fantastisk. Toppar även det tidigare spelens musik. Och alla sex huvudkaraktärer har unika personligheter och klasser. Så även det refererar till tidigare spel. Detta spel är inte vinna Game of the Year på 2022s Game Awards. Vi kommer nog bli Elden Ring. Spoilers, det blev det. Jag är säker på att det är 100% nominerat. Vilket jag faktiskt inte tror att det blev tyvärr. Kommer ändå vara mitt favoritspel från 2022. Och det största dels den bästa JRPG jag spelat på väldigt, väldigt länge. Och har en personlig nominering som mitt favoritspel överhuvudtaget. Ja, detta var allt. Tack för att ni lyssnade på min lista för året 2022s topp 5 bästa spel. Jag undrar vad 2023 kommer att erbjuda, om du på något sätt kan toppa 2022, som var ett väldigt bra år för spelfans. Detta var Kalle på Mediabyrån, signing off.